Kom igen nu, Mange. Ja. Men allvar. Ja. Vänster 3 lång över litet krön, nyper 2, hinder inner. Till höger 2 minus, halvlång, öppna över krön 40. Vänster 2 minus, hinder inner 30. Höger 4 över krön, nyper något. Till vänster 5 över krön, nyper 3, halvlång 40. Vänster 2 i, höger 4 plus. Över krön 40. Vänster 4 plus över krön, öppna över krön 40. Höger 2 öppna, halvlång. Upp till krön, ner till höger 3 plus 40. Vänster 4 plus över krön 40. Vänster 4 över lyft 50. Höger 5 minus, nyper 3 över krön 50. Vänster 2 plus öppna över krön 40. Höger 4 sten inner. Till vänster 6 60. Vänster 4 minus över krön, nyper 2 plus över krön 40. Höger 5 60. Höger 4 minus över lyft till vänster 4 minus över litet krön 40. Lugna. Ja. Vänster 4 till höger 3 över krön 30. Krön i höger 3 minus 40. Höger 5 över lyft. Till vänster 3 upp till krön i höger 3 minus. Ner 50. Pass upp höger 2 över krön. Till vänster 5 minus 40. Vänster 2 minus över krön 40. Höger 4 över krön 30. Krön till vänster 3 nyper 2 30. Krön håll vänster 50. Vänster 5 över lyft 50. Höger 2 plus öppna upp till varning. Vänster 2 över krön lucka. Till vänster 3 minus över krön. Ner till höger 3 minus. Halvlång nyper 2 minus 30. Vänster 3 minus öppna över litet krön 30. Krön i höger 4 lång nyper 2 plus över krön till lyft. Till vänster 2 minus. Halvlång sten in 100. Vänster 5 minus 60. Krön i höger 3 minus trångt. Till varning lyft i höger 2 plus 40. Höger 3 minus över krön 30. Vänster 3 100. Varning. Vänster 5 minus över litet krön sten in i höger 3 minus 20. Öppen vänster ett räcke. Höger 2 plus till vänster 2 minus. 30. Höger 4 plus halvlång nyper 3 till höger 4 minus över stort lyft 30. Höger 4 minus över krön nyper 2 50. Vänster 2 plus 80. Varning. Vänster 2 över bro trångt. Till vänster 3 minus över krön. Till höger 2 minus sten inner. Till vänster 2 minus över krön 120. Höger 3 minus över krön till höger 5 över krön i vänster 2 sten inner 30. Höger 2 plus sten inner 60. Krön 30. Vänster 3 minus över krön 30. Krön omgående hårnål höger i vägskäl 60. Höger 2 halvlång 40. Krön i vänster 3 plus öppna över krön 30. Vänster 4 plus över lyft 60. Vänster 4 över krön nyper 3 över krön 40. Höger 3 minus till vänster 3 plus över krön halvlång nyper något till krön i höger 2 plus nyper något. Över krön till krön 40. Vänster 2 halvlång hinder inne 40. Höger 2 plus halvlång hinder inne 30. Öppen vänster ett i vägskäl 30. Höger 2 plus 50. Vänster 5 minus över krön 30. Vänster 2 plus sten inne till höger 4 40. Vänster
vänster 4 minus 50, höger 4 minus till vänster 3 minus över litet krön halvlång 80. Vänster 5 minus över krön ner till höger 3 minus 40. Höger 2 30. Vänster 2 plus träd ytter 80. Höger 3 plus lång 100. Pass upp vänster 2 plus över krön till höger 2 plus över krön. Sten inner 60. Vänster 2 plus 80. Höger 3 minus. Till vänster 3 plus över krön sten inner 40. Vänster 4 över krön 80. Vänster 3 plus över krön 80. Vänster 2 halvlång i vägskäl, sten inner 40. Krön i höger 5 minus halvlång, öppna över litet krön 50. Vänster 3 över krön 30. Vänster 3 minus över krön till höger 4 över litet krön, nyper något över krön till krön i vänster 2 plus halvlång. Över krön 80. Lyft till höger 4 minus 50. Krön till höger 2 plus lång över krön till vänster 2 plus öppna över krön. Till vänster 3 över krön till vänster 2 plus. Till krön i höger 2 plus över krön 30. Krön till vänster 4 30. Höger 5 minus 30. Vänster 3 över lyft i höger 3 plus mål 60. Höger 6 100. Stopp.